Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på... Nu dör det kycklingar här inne. Stackarna. Ska ja. Inte göra dem. Nej, det gör jag faktiskt inte. Men välkomna ska ni vara i alla fall. Just det. Oh, hej Saftis, vad gör du för någonting? Hey. Fixar concrete. Fick jag sagt det? Välkomna till ett nytt avsnitt på min kanal just det. Det var så jag ville ha sagt. Ja, bra. Du, det finns ju ett annat sätt att fixa concrete som folk har påpekat här i kommentarerna som vi också i och för sig berättade. Det var om man häller vatten på dem. Ja. Ja, jag vet inte varför... Du menar att man ska bygga med pulvret? Ja, och sen hälla vatten över allting, men det blir ju långsammare. Det går ju, väggarna funkar det ju på. Värre ju, och golvet, värre på taket. Det blir väldigt tråkigt att försöka bygga tak med något som ramlar ner. Ja. Det var men kanske... golv, absolut. Jag vet inte om det var så folk... Gud vad de låter. Om det var så folk menade. Jag stackar här nu i alla fall. Oj, nice. Du, vi igår... Eller ja. Någon annan dag. Så ah, var... Nej, det var inte igår. Det var några dagar sedan. Då var vi i Guardian Farmen. Ja. Var vi. Och hämtade en jäkla massa gravel. För den tog slut här inne. Ja, den var faktiskt helt slut. Ja, men nu, ja det var det. Nu är det fullt igen. Ja. Ah, vad är det här? Sluta med. Vill du... Vänta lite, jag ska fixa lite... Oj, herregud. Mm-hmm. Jag ska fixa lite sån här färg. Så, jag ska nämligen byta ut några block här i våran lilla värld. Okej. Okay. Ja, då tänker du så här, vadå? Och då tänker jag så här, jo, den här tummen då som är jag, i... Oh shit, vad nervös jag blir. Ja, den här tummen som är i ull. Ja. Den skulle jag vilja byta ut till såna här solida block. Det ser så mycket bättre ut. Ja. Då behöver vi vit, blå och turk. Och fortsätter du lite på kyrkans tak där, eller? Kyrkan? Nej, men taket. Ja. Men det blir så stött softis. Och när du säger fortsätter så menar du börjar. Ja. På taket. Ja, börja på taket då. Det fanns inget. Vad sa vi då? Natt här. Turko. Ja, ska vi sova? Det tycker jag. Ja. Turkos. Eller är det ljusblå? Nej, det där måste vara turkos. Det där är turkos. Turkos, mörkblå och... Hallå? Ja, hallå! Hallå! Hej! Och välkomna till Minecraft! Ska det vara. Jajamän. Jag har lust att hitta en... hitta en papegoja också. Kan du inte bara gå in och game mode 1 och spåna in den? Jo, men du måste vara ny på vår kanal softis, för så gör inte vi här. Åh, herregud. Nej, det gör vi faktiskt inte. Nej, det var någon som hade skrivit så. Det var en så. Kommentar, det var inte, det var, jag frågade inte legit. Där. Nej, det var någon som hade skrivit i kommentarerna att vi kan väl gå in och spåna in. Spåna in. Vi fuskar faktiskt inte. Du, vart alla benen flyttade? De är slut. Det är de, ja. Jag tog de sista benblocken nyss. Men vi har en skelettfarm. Där det säkert är... Ja, oj, vad mycket skelett. Vad mycket ben det var här nere. Det. Ja, just det. Vi har ju där nere också. Ja. Var det mycket eller? Det var en hel dubbelkista. Oj. Okej. Okay. Så att det, ja, det fanns. Ja. Kaulis bananers. Nice. Kaulis bananers, dig. Kaulis bananers. Bananer. Undrar hur de här blocken ser ut på kartan. Svart, alltså den svarta, den är ju, det är ju massa rött i den, men den borde ju bara vara helt svart ändå. Jag vill ha, oh, nej! Ja, softis. För det är ju bara en pixel, det kan ju inte vara detaljerad pixel. Hur får jag upp, Oj! Ojsan! Nej, men nu hittar jag en ny grej här. Jaha. Om man går in här och trycker på concrete-blocken här i workbenchen. Ja. Så högerklickar man. Aha. Då får man upp alla. Alla concretes. Ja. Och sen shift-klickar man på med vänsterknapp. Då får man upp alla. Oj, shit, vad coolt. Ja, nice. Bra, då vet vi det. Så. Bra där. Och sen blå. Blö. Där har vi blå. Bang. Oh, jäklar vad det gick åt. Jag hade 8 stackar. Jag har en stack plus 48 kvar. Det här var ballt softis. Alltså, då har du, ja. Det
6 stackar gick det åt i taket. Det var med. Hade de plan här? Undrar vad den var. Fast ibland så funkar, så är det ju inte bra att bygga med cementblocken eftersom de beter sig som sand. Pulverblocken, ja. Och ja. Till exempel här, om jag skulle bygga med pulvercementen här, då skulle jag behöva hälla vatten utanför och då skulle det rinna ner och förstöra allt annat. Ja, precis. Det är ju inte ett bra ställe. Det är ju inte kul. Det sitter två facklor precis jämt varandra och störande. Inte kul. Ja. Sen är det här ett väldigt bra sätt att göra sån här... Det finns säkert bättre sätt, men det här är ett väldigt bra sätt. Jag vet inte om det gör det, om det finns bättre sätt. Man högerklickar ut och sen man håller inne både vänster och höger musknapp samtidigt. Mm, ja, precis. Då har man alltså lagt powder upp i det här blocket och sen håller man på diamond pickaxe. Ja, diamond pickaxe. Diamond pickaxe. Viktigt. Kommer du ihåg att vi sa att det inte att man inte högg de här snabbt? Ja. Ja, fast man gör ju det. Gör man? Ja. Jag tycker inte att man... Det är ju... Nej, det gör man inte. Jag tycker att man hugger dem ganska snabbt. Oj, jäklar, nu går det sönder. Fast tänk på att du har haste på där också. Jo, men det är ju det jag menar. Du instaminar ju ändå inte. Gör man inte det? Nej. Sätt ut ett par stycken får du se. Säker? Ja. Eftersom vi flyttade båda väggarna så... Ja, det gör man inte. Jag var med och flyttade väggen. Ja, så då borde du också veta. Ja, jag vet nog egentligen det. Ja. Alltså det tar ju inte lång tid, men om... Oh, crap. Om vi säger att de här skulle vara i en mesa där vi står och liksom bara brrrt runt allting. Så fort hade du inte gått med det här. Det är sant. Det är ju väldigt tråkigt att kolla på. Tycker du? Det här. Tycker det här var jättekul? Ja, jag skulle faktiskt kunna ta en paus medan jag gör detta. Ja, faktiskt. Så som, då var vi klara. Eller ja, klara. Jag har gjort några stycken stackar i alla fall. 1, 2, 3 stycken. Ja, jag gjorde faktiskt. Och då tycker du att du är klar. Ja, jag har... Ska inte du vara sån? Jag har så det räcker. Ah. Oh, det här, ja, det är det viktiga, faktiskt. Det här var långsamt. Oh, flashback till Bed Wars. Jag måste hämta en sax. Jajamän. Oj, fick jag ett teamet där. Nice. Acquiring. Nu är det natt här. En liten natt. I sängen jag mig styrde. Ska vi sova tills vi blir i... Fuck it, vi lägger oss bara. Det finns ingenting som rimmar på det. Nej, det gör det faktiskt inte. Yrde, styrde, hyrde. Hyrde? Hyr. Ja, why not? Hör heter det väl? Tills vi hyr det. Jag slutar nu. Vad gör du för något? Jag håller på att byta ut lite saker i våran lilla trädgård. Våran lilla by. Ah, trevligt. Ja, vad gör jag? Nu vet jag inte om den här passar så bra längre. Den ska vara mer... I don't. Den ska väl typ vara mer ljusblå, ska den inte det? Ja. Oj. Ja. Klar. Prosit. Ja. Ska det inte vara mer ljusblå? Jo. Pass, jo, det tror jag. Passar ju inte den här längre. Var du yrde där eller? Ja, en aning. Oj, ja. Kolla på Facebook-knappen. IRL eller? Ja, IRL eller. Se ifall det är ljusblått där. Ja, nej. Jag ser. Gör det. Ja, det ja, nej det ja. Det är blå. Dassig blå. Dassig blå, men är den mer blå än turkos? Gammalt blå. Ja, men det jag menar är den turkosa fel nu helt plötsligt. Ja, där. Ja. Den är fel. Det är den faktiskt. Ljusblå då, tror du det blir bättre? Jag vet. Ja, jag kan kika hur... Det är väldigt många olika ljud ur din kroppsöppning nu. Ja, öppningar.
Jag ska kika på itemframen hur ljusblå ser ut i concrete. Ta hit den, vet jag. Nej. Nej. Okej. Okay. Den är bedre. Den är bättre. Bedre. Ja, det är den. Ja, misstänkte nästan det. Ja, det är det faktiskt. Ja. Här blir snyggt. Titta så bra det blir. Kan jag... Jag måste säga att en gång till nu. Det är väldigt många som undrar hur man flyttar saker från sitt inventory snabbt in i en kista. Du menar fler block åt gången? Ja. Ja. I Bedwars till exempel, när jag kommer så här, åh, kista! Vart är kistan? Här är kistan! Bam! Och så vill jag flytta över de här blocken här. Bam, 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 bam. Då håller jag inne shift och vänsterklickar. Precis. Oj, nu får du en stack. Ja, då flyttar jag över hela stacken. Ja. Ja, och så är det folk som undrar så här, hur flyttar jag alla de här blåa stackarna samtidigt då? Jo, ja, då tar precis. Jag en blå stack, skift, har du det skift och dubbelklickar på en annan blå stack. Så, boop, så med vänsterklicken. Med vänsterklicken. Ja. Boop. Det är en väldigt trevlig funktion. Det är en väldigt trevlig funktion. Haha! Samma när man vill ha ut sakerna ur lödan. Ja, det är då du mässar upp alltihopa i våra lådor. Just det. När du gör så. Ja, just det. Därför det ser ut som du gör i dem. Men i alla fall det är så man gör. Ja, så nu vet ni ja. Det. Vad sa du? Häromdagen, ja. typ förra veckan, ja. då skruvar jag bil. Ja. Ja. Och när det, ofta när det går dåligt när jag skruvar bil. Ja, då blir du arg. Då blir jag lite arg och så svär jag lite. Ja. Ja, jag sa fläskkotlett. Jag började nästan skratta själv. Tänkte, vad sysslar jag med? Du svär som i avsnitt. Ja. Det gör det, ja. Det tar. Det gör det, faktiskt. Ja. Det tyckte jag var lite roligt. Det är bra att du inte svär på riktigt, Softis. Ja, men visst är det väl det, va? Ja. Ja, jag tycker det. Så där. Jag tror att det här blir så sjukt mycket bättre. Sjukt mycket bättre. Nej, nej, nej. Vi är tillsammans. Okej. Okay. Skoj! Ja, vi ser så roligt jag har. Ha, ha, ha. Så. Du koll. Vad är det? Har du kollat? Vi måste byta den där färgen. Turkosa. Kom se. Här. Vad? Här. Vad? Kika på det. Jaha. Den är ju ett platt tak. Ja, men det ja, men inte taket. Tänker du på framsida jag tänkte på? Ja. Ja, det ser bra ut. Vart var coolt. Ja, absolut. Då har du satt löv här inne. Ja. Ja, jag gjorde om lite där. Jag vet inte mer. Ja. Borde det inte vara typ så här glowstone i hörnen här uppe eller någonting? Jo, kan man ha. Kan du se att jag satte hela vägen på kistan också? Ja. Ja, ja, ja. Very, very nice. Jo, jag tänkte om man kanske kunde ha någonting i taket här, jag vet inte. Typ de här fyra. Mm, ja, du vet ju inte det. Nej, jag är det här ljusblå? Det har jag inte. Jag har lagt alla i översta kistan. Ja, jag hade lagt dem i understa. Ja, jag flyttar upp de gråa här. Ja. Fast jag är ganska nöjd med hur det ser ut här inne. Faktiskt. Fall ni undrar, va, så gjorde vi detta i Softis avsnitt häromdagen. Ja, just det. Vi justerade lite så att säga. Vi gjorde ett kisthus med de nya blocken. Mm. Det här hade inte fått vänta plats i nu, andra. Nu gjorde jag fel här. Alltså? Ja, gjorde jag. Ja, men det är gött med ordning. Nu har jag ju väldigt svårt att tänka mig att vi lär fylla upp alla kister med tre av varje. Det tror jag alltså inte. Tre kister. För att, alltså, sand är inga problem, men det är ju gravel som är så tråkigt att den få är ta på. Skittråkig. Vi måste ha en väg hit någon gång också. Någon gång? Det var jag. Var det ordskämt eller? Ja, någon gång. Vi behöver ha någon gång hit. Någon gång hit, ja. Precis. Ja, men det måste vi. Jag springer på sidan blue. Här. Ja, det var det faktiskt. Vad är det?
Så... Nej, gravel är faktiskt lite bökigt att få tag på. Det måste jag hålla med om. Ja, det är typ på havsbotten där det finns mycket. Och där är det inte jätteroligt att hålla till. Det är det. Nu har du ju förstört i inte. Ja, det kanske här, jag har. Jag har fixat till det. Så! Vi sätter den så. Va? Ja, fixa till det du. Ja, det jag gjorde då. Våran järnlåda är helt smetfull. Vet du om det? Vi har 27 stackar block. Ja, det är inte så illa. Nu är det någon som har vridit på här. Nej, sluta nu. Vi behöver göra någonting mer av järnblock. Vad ska vi göra av järnen då? Jag förstår inte. Ja, I do not know. Gör en... en bygga en robot. Typ kanske... Ja. Jag vet inte. Det kanske inte var en så bra idé. Nej. Vi borde göra en stad av järn. En järnstad. Ja. Det skulle man kunna göra. Det är kanske lite tråkigt att bara ha en stad av järn. Ja, det blir nog inte jätteroligt. Nej. Och nu högg jag sönder den igen. Nu ska vi se. Vad var det jag tänkte på här? Lite oklart. Jo. Oj. Hur var det man gjorde de här mönstrade? Var smälte man de icke-mönstrade? Man smälte terrakotta. Alltså clay. Alltså clay? Ja. Oh. Ja. Inget annat. Oh. Hej. Jaha, ja, då ska jag kika lite på det då. Så där gör du det. Ja, för det vill jag ha. Ha, vad cool den blev! Nu har vi väl inte såna. Nu ser det ut som en riktig Facebook-knapp. Inte den där wool-skiten vi hade innan. Skit, det vet jag inte. Frågan är om vi ska göra så med kycklingarna. Den här kycklingen som är gjord i wool här också. Fast den ska i och för sig vara lite woolig. Men typ näbben kan man ju byta ut. Näbben är ju inte woolig. Nej. IRL. Nej. Nej, det är den inte. Nej, jag vill byta ut den här blomman också. Ja, du är väldigt inne på att byta ut här. Ja, men jag är det. Den här blomman här. Ja, ja. Jaha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det här var inte 16. Eller? Men vi kan börja där. Eller det här bönhuset vi har här. Är det bönor där i? Bruna bönor. Ja, vad är det med den? Cocoa Bean Farmen, den är ju så himla ovacker. Jag tycker den är skitsnygg. Okej. Ja, den är fin. Precis som din. Sluta nu. Det här då? Det här som vi har gjort i stenar. Jag vill byta ut någonting, Softis. Mot de nya blocken. Bygg något nytt istället. Vad ska jag bygga då? Ja. Gör något vettigt. Vad behöver vi för någonting? Vi behöver ett ställe att fixa konkreten på. Du menar du att det här vattenbadet inte är tillräckligt bra, eller? Ja, exakt. Vi borde ha typ en plattform som är 3x3 med hoppers. Som drar upp. Det räcker med ett block. Suger den åt sig allting då? Ja. Alltså, du placerar på ett block, men det är ju liksom ett vatten på varje sida. Jag kan visa, jag har en idé för det där. Jag vet inte om det kommer funka, men jag kan visa hur jag tänker. Borde inte det egentligen vara här inne? Jo, men det blir inte så fint. Nej. Man kan göra en liten stuga utanför. Ja, det kan vi göra faktiskt. Och för att sen saknar vi all sand och sånt. Vi borde egentligen göra två... Vi borde flytta sand och gravel från det stora huset. Vad jobbigt det blev. Ja, för det passar inte där inne nu. Nej. Det är inte byggt efter det. Sand och gravel? Nej. Okej, vi kanske kan stanna här inne i vårt lilla kisthus. Jag tror det. Ja. Jag tror det. Vi skulle men alltså, vi har ju pratat om att utöka quarryt. Ja, det har vi gjort. Då ska vi inte smälta all sand som jag gjorde till typ 2-3 dubbellåder glas. Ja, det är onödigt nu. Nu är glas bra att ha, men nu har vi ju extremt mycket glas. Precis. Så nu kan vi lika gärna spara sanden istället. Ja, vill du sova? Jag vill sova. Jag tar lite paus här så sover vi lite. Ja, så jag är i alla fall runt här i djungeln då, va? Softis. Mm-hmm. Och letar efter kyckling. Oj. Jag letar efter kyckling. Nej, inte kycklingar. Vad heter de? Pelikaner.
Nej. Ja, papegojor. Pippi pelikan. Ja. Och jag hittar inga sådana. Men jag hittar ett djungeltempel. Det är trevligt. Som vi faktiskt inte har hittat förut. Vet du vilken... nu skjuter de pilbåge på mig här. Nice. Vet du vilken ordning man ska... Här tar jag de här pilarna. Hur man ska dra i de här spakarna för att öppna upp det hålet, vet du? Nej, jag kommer inte ihåg det, nej. Men du kan ju bara gå in genom väggen. Jag kan ju bara göra så här. Ja. Det är ju survival, det går ju bara. Det var ben här. Rätt in. Det var ben i lådan. Okay. Gött. Ja, jag vet inte om det... Det behövde du. Ben och... Vänta nu, vilket håll? Det här är fel håll. Här har vi en annan låda. Där var det en jäkla massa iron i och ben i. Jaha. Jätteroligt. Det är skoj. Iron behöver vi. Iron bars. Ja, nej, det var det enda som var i den här. Jaha. Det var iron och ben. Det kunde ha varit någonting kul i alla fall. Det var det inte. Nej, det var det faktiskt inte. Herregud. Ja, jag funderar på, det är andra gången jag är ute och letar efter de här pelikanerna, men jag hittar dem inte. Nej. Papegojorna. Nej, det är ju inte lätt. De är ju ganska små. Ja, det är de. Jag vet inte hur vanliga de är heller, om de är jättevanliga eller jätteovanliga. Jag kan säga så här att om de spånar i redan inspånade djunglar så är de definitivt inte jättevanliga, för då hade jag ju hittat någon vid det här laget. Det stod att de håller sig i närheten av andra mobs oavsett om det är hostile eller passive. Okej. Okay. Har jag läst. Ska vi se ifall det är någon nära det här fåret här då, va? Ja, det vet man inte. Här är ett får. Du har satt på Ctrl B här, eller F3B för att få hitboxen. Ja, det är lite lättare att se. Är det inga pelikaner? Papegojor? Nej. Hmm. Ja, det där fixar du, det jag tror på. Sluta det. Sluta nu, Softis. Ingen press. Nej, det gör jag faktiskt inte. Nej, bara en sån sak. Här är det till får. Ja. Inga papegojor. Nej. Nej, det blev inga papegojor i det avsnittet heller. Nej. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag får ta och kika upp det där. Du, man kanske skulle göra en helt ny värld och spåna in i en djungel och se vad som händer. Ja, bara för att testa ifall man hittar Ja, någon. Ifall det är så här, sjukt mycket på det i den djungeln, för det innebär att det inte spånar i redan inspånade djunglar. Men vi hade ju ställe där det var gammal eller ny djungel. Ja, men vi åkte ju runt där och kollade. Jag hittade inte ett scrap. Inte ett scrap. Nej, men det var ändå ny djungel. Ja, det är faktiskt sant. Så att oavsett om du hittade eller inte så var det ändå en ny. Och så är det alltid någon som skriver kommentarer. Du åkte förbi en papegoja där. Sist gång någon skrev det är bara jag. Sist gång någon skrev det så var det du som flög under mig. Ja, det var det faktiskt. Det var ingen papegoja, det var... Eller ja, han låter som han pratar ju som en papegoja, men det var... Nej, ibland så gör jag faktiskt det. Papegoja. Nej. Nej, är det grisar men inga papegojor här? Jag håller på taket här. Potatis? Ja, jag vet inte hur bra det blir. Det kan jag inte svara på. Nej, jag tror jag ber mig hem faktiskt. Ska du? Ja, okej. Okay. Ja, men nu har jag varit här ute i en kvart, 20 minuter. Jag tänkte, ska du komma och titta på det här? Ja, får jag inte det? Nej. Jag kan ju inte ansvara för att det är bra. Nej, det kan du inte. Här är kycklingar i alla fall. En drös med kycklingar. Nu blir det natt. Ja. En drös med kycklingar i natten här. Ja. Ska vi... Vi kan ta en liten paus. Kan du sova? Ska jag logga ut? Ja, precis. Very, very nice. Ja, gott folk. Jag hittar ju ingen sån här papegoja i vanlig ordning. Så jag tänker jag hoppar in snabbt i en ny värld som jag skapar. Och så ska jag visa er papegojorna åtminstone. Så ni får se dem så här. Två avsnitt efter jag ens har börjat prata om dem. Vi är alldeles strax tillbaks. Så där ja, då var jag inne i en nyskapad värld där jag kan flyga runt och härja. Ja, och där går det bra. Jag kan se vilken sid det var, för jag landade faktiskt mitt i en djungel. Sid, bam, där har ni siden. Jag hittade i alla fall en papegoja, eller jag hittade två papegojor. Vart tog den andra vägen?
Vart tog den andra vägen? Han gick åt en kaka. Nej! Jag skulle ge han en kaka. Kom här. Så, nu tryckt. Best friends forever stod det. Vad gjorde du? Okej. Jag tämde han. Du, vet du en sak? Nej. Jag kan ha gjort det coolaste taket i världshistorien. Alltså? Ja, om man har lite öppet sinne. Jag har en papegoja på min axel. Ja. Det här är så jäkla ballt. Hoppa ner för ett block. Då flyger han av. Ja. Det vill jag ju inte. Hoppa upp kan du göra, men du kan inte hoppa ner. Hopp! Nej, där flyger han av. Ja. Men om man snikar igenom han. Ja. Tror jag det. Eller om man kanske bara går. Jag ska se. Går igenom han? Nej, jag tror man måste snika. Nej, man går bara igenom han. Så hoppar han upp axeln igen. Ah. Hoppa upp för block. Går. Hoppa ner. Går inte. Okej, okay, nice. Då ska vi se. Vart tog den andra vägen? Jag ska ge han en kaka den andra rackaren. Okej. Lilla. Just det, jag är creative. Sorry. Vart tog han vägen? Vart är du? Åh, kolla det här lilla följer efter mig. Här är han, här är han. Kom nu. Så här går det gott folk när man ger en papegoja en kaka i det här spelet nu. Här ska du få en kaka. Boop! Och så dog han direkt. Alltså helt direkt? Ja, direkt. Han fick en poison-effekt. Coolt. Vad händer om man ger en kaka till den man har tämt? Den är ju också dö. Vi testar. Ja, kom här. Gör det. Stanna. Ja, nu hoppar alltså, han upp på mitt axel. Svårt att tänka mig att han överlever faktiskt. Ja, han stendog. Ja. Parrot was slain by Chris Whipple stod det. Okej. Okay. Stackars. Ja, då har ni fått se på de där rackarna i alla fall. Nu ska jag ta och hoppa tillbaka till vårat realm BRB. Softis håller på att bygga någonting borta i basen som han vill visa oss. Om en minut, eller hur? Ja, om en minut, ja, precis. Om en minut så är du klar. Ja. Då är jag helt färdig. Very... Nej, det gjorde jag inte. Galet här. Det hade du gjort, ja. Jag sa att det skulle vara världens finaste tak om han hade lite öppet sinne. Ja, precis. Ja, där ser jag att du springer på taket. Ja, vart är du? Här borta. Väldigt platt tak. Ja, det är don't mind the platta tak. Don't mind if I do. Om du kommer upp här. Här förresten är den här lilla rackaren. Som Softies hade in mind. Ja, just det. Precis. Där man ska smälta... herregud vad mycket skit jag hade i mitt inventor. Det behövs hoppers på sidorna med där inne, märkte jag. Direkt inte med en. Nej, det var ju det jag sa. Fast jag sa 3x3, men det räcker ju med en gånger tre där då. Ja, kan du flyga upp här? Ja, jag kan bara slänga lite skit här i... Det vattnet där inne ifrån. Ja, jag kan slänga det sen i och för sig. Ja, det kan du göra. Det är okay. Med sängar här uppe på mobbarna. De får kvar. Får jag kolla? Ja, nu får du kika på taket. Bam! Woohoo! Ja, det var snyggt. Ja, lite coolt. Lite snyggt faktiskt. Ja. Fast det är åt fel håll. Vad är åt fel håll? Framsidan. Ja, men det var rätt. Ja. I know, right? Vi åker ner och kolla. Det har varit rätt bra på kartan med faktiskt. Ja, det har varit väldigt konstigt så här. Jag får gå upp på lite högre höjd. Ja, man ska inte vara för nära tycker jag inte. Nej, ja, då ser man inte. Ja, det där var ganska snyggt. Nej, det har varit lite bättre än jag hade förväntat mig. Kan man mig, se det inifrån? Nej. Nej, men det är ju tråkigt. Vi kan ta bort innertaket så ser man det inifrån. Det är ju det hade varit coolt. Plus att då får vi lite ljus där uppe ner in också. Ja, det är sant. Hur blev det på kartan, tror du? Det vart som jag hade förväntat mig på kartan. Ja. Ja. Men det ser ändå rätt coolt ut. Faktiskt. Ser ut som en Rubiks kub, typ. Ja, typ. Då hugger jag ner taket. Ja. Men jag vet inte hur vi ska göra riktigt. För mönstret är ju anpassat för utsidan, inte insidan. Nej. Man kanske får börja på något bra ställe. Man kanske inte kan ha hela taket. Så får man göra.
Oj då. Att jag har gjort så här liksom. Att man tar bort. Fast där just... går det inte. Nej. Jag hade nog hellre hoppat över den raden. Och sen sett här. Alltså så det blir... Precis, så. Precis. Så får vi göra. Ja, för annars blir det så jäkla dumt. Det blir lite mer tredimensionellt tak här också. Lite djup. Åh, lite... Ge mig blocket. Ge mig block! Nej, skit i det blocket där. Jaha. Jaha, där. Det där, den hämtar man med en enderpearl, så. Så kan man faktiskt göra. Ja, då fick jag bara en ändå. Ja. Vart är den andra då? Jag går därifrån nu. Men i alla fall, den här lilla rackaren som vi byggde här, den ska vi göra ett litet hus till. Inte just här då, men typ där borta någonstans. Ja, och, det där var ju bara ett litet test. Två stycken bredvid varandra eller något liknande. Ja, så vi kan stå båda två och fixa block. Ja. Yep. Så det två pers. Det ganska bra. Två pers kan stå. Ja, det räcker för oss. Men det gör vi ett helt annat avsnitt. Nu gott folk! Får ni ha en bra dag. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att prenumerera genom att klicka på våra två ikoner längst upp här. Och så syns vi imorgon i en helt ny video. Softies. Ja. Kolla på mig. Hej då! Hej då!